teenager since I could remember that told me I had to be within the lines of 2 degrees and 9 to 5. And I've been working after work since last September. Working after work, yeah. I stay up late on the weekdays. I never tell when we say. I never want to look back and wish I could have been. Yo, what up? Och välkommen till en ny video. Idag har vi en gimbal faktiskt som vi ska köra en review på, Fiotech. Och det här är ett samarbete med Fiotech, det vill säga. Det enda problemet är att idag så regnade det skitmycket, så jag vet inte riktigt hur jag ska lösa detta. Men jag löser självklart någonting. Och ni som har följt den här kanalen ett tag vet ju om att jag gjorde en review på en annan gimbal för ett tag sedan. Och det var också från Fiotech. Och de har ju andra otroligt bra gimbals. Typ sådana som enbart är för GoPros. Eller sådana som enbart är för mobiltelefoner. Eller som denna som fungerar på GoPro, mobil och vanlig kamera. Det vill säga det utökar lite mer vad man kan använda den någonstans. Så om ni vill kolla vidare på detta så är det självklart en länk i beskrivningen. Både till den förra videon som jag gjorde om deras gimbals. Och deras hemsida. Så ni kan kolla in. Men i alla fall, här är den då. Okej, här har vi den här lilla förpackningen. Det är en USB-kabel med, så vi kan ladda den. Och så har vi... Här kommer jag. Vi har en GoPro-mount, så vi kan sätta GoPro lätt och smidigt på gimbalen här uppe då. Vi fick en lite spänne med, det är ju snällt. Så det är bra. Så det var det. Så, det är alltså, det gick jättemycket du fick med, men du kan köpa till så sjukt mycket grejer, så det är helt galet. Men här är batteriet i alla fall, och du bara skruvar av botten på den. Ska vi se, in med den. Och sen är det bra om man sätter den på rätt håll. Ska jag i den. Så, då är batteriet klart, allting fixat. Du kan skruva in lite mer grejer här, så du kan ha mer grejer. Sen kan du sätta på ett stativ. Det är väl det enda jag önskar kunde varit med. En liten tripod som man kunde ställa den smidigt. Visst, du kan ju fortfarande ställa den och allting. Men bara ha tre ben som man kan ställa in den här på. Så jag tänker att jag tar min kamera, skruvar fast den på den här, kalibrerar den. För att det tar lång tid för mig, för jag är inte riktigt van vid den. Plus jag kan inte filma det för att den kameran ska sitta på den. Nej, så vi sätter upp den här nu och så löser vi allting. Och så blir det nog bra. Never wanna look back and wish I could have been. I'm never gonna regret the hours I've been putting in. So take a chance on faith. Your mind's a boundless place. So take a chance, take a chance. A chance on faith. So take a chance, take a chance on faith. Take a chance. I never wanna look back. Take a chance. Take a chance on faith. Take a chance on faith. Jag gillar denna. Jag tycker den är skithärlig. Den är liten, kompakt och gör ganska mycket. Som du vill. Du kan sätta på GoPro. GoPro sätter du bara på här snabbt och enkelt så. Som jag visade innan. Och mobil, det kan jag tyvärr visa för jag har ingen mobilhållare på det viset. Jag länkar allting i beskrivningen. Ni som vill se deras hemsida eller min förra video som jag gjorde. Och då var det faktiskt fint väder så jag kunde ta ut den och filma. Och det regnade inte. Så det var tipptopp. Så kolla in den videon i sådana fall. Har ni några frågor, bara skriv det i kommentarerna. Så ska jag se om ifall jag kan besvara dem åt er. Men det var i alla fall allting för den här videon. Tusen tack för att ni har kollat. Som sagt, jag hade jättegärna velat vara ute och göra detta. Men tyvärr så gick det inte idag. Men vill ni att jag ska göra en del 2 på denna. Kanske göra en lite mer
filmisk variant utav bara använda denna. Så får ni skriva det i kommentarerna så får vi se vad vi kan lösa i framtiden. Men jag hoppas ni hade skitbra där ute. Och tack för Utech för att jag fick testa er produkt. Skitbra är den. Jag gillar den verkligen jättemycket. Men ni får ha det skitbra tills nästa video. Och så ta hand om er där ute. Så ses vi nästa video.